Prova om det funkar så här också. Vi spelar nu en svit som heter Inside the Rainbow, som jag skrev 98, tror jag, va? 83! Ah! 83! Helt, inte en siffra rätt. Ah. Nåja, i alla fall. Titeln var rätt. Inside the Rainbow består av tre satser. Red, orange, yellow, green och blue, lilac. Alla i en följd. Thank you.
We'll be right back.